Luftvärnare, hjärtligt välkomna till den här personalinformationen. En personalinformation som har lite drag av en Arne Weise tänd julljuset i tv varje år klockan 14.45. Men jag ska faktiskt börja med att först och främst göra en återblick av det gångna året. Och egentligen en återblick sedan egentligen sommaravslutningen här nu i somras fram tills idag. Vad har hänt vid luftvärnsregementet? Vi har avslutat det första året av värnpliktsutbildningen. Ett fantastiskt år där vi har lärt oss väldigt, väldigt mycket. Och det året märks oerhört mycket i allt det arbete som ni gör i kanske det som är det absolut viktigaste som vi egentligen genomför. Grundutbildningen. Vi hade ett inryck direkt efter sommaren och vi hade ett inryck ungefär mitt i höstens verksamhet. En fantastisk inryck, en fantastisk grundutbildning. Stort tack allihopa. Vi har också under hösten genomfört totalförsvarsdag där vi med nästan 1800 elever ifrån länets olika skolor och gymnasier som är här och får se vår verksamhet och framförallt lära sig att fundera kring frågan. Var beredd. Var inte överraskad. Utöver det så har vi också genomfört det som jag tycker är utifrån ett verksamhetsperspektiv det som är det viktigaste inför framtiden. En verifieringsskjutning med vårt nya robotsystem, robotsystem 98 och till det kopplat också IFLB. En skjutning som genomfördes uppe i Visel under kalla och bistra förhållanden, men som ni skötte på ett alldeles utmärkt sätt. Ett system är aldrig klart förrän man skjuter skarpt och det har vi visat även den här gången. Vi har också nu precis innan jul gått in i det som kallas då för befattningsutbildningen. Där egentligen alla soldater, alla officerare tränas, övas i sin respektive befattning. Jag tycker att allt det vi gör, allt det ni gör, det är av en fantastisk kvalitet. Och jag vill att ni inför 2020 tar med er att vi levererar. Luftvärnet med all dess personal levererar alltid och vi levererar alltid med hög kvalitet. Jaha, då ska vi se vad tomtefar har med sig. Ja, luftvärnare, i paket 1, vad hittar vi där? Jo, kanske den största och mest omfattande verksamheten under 2020. Där har vi Aurora. Då ska vi se vad tomten har med sig inför Aurora-övningen 2020. Naturligtvis ska vi alla byta siffror och skriva Aurora 20 igen. Ytterligare en övning som bär mot ökad militär förmåga. Alla i regementet, alla i garnisonen kommer på något sätt att visas omfattas av Aurora 20. Nästa paket övergår till någonting som går utanför våra gränser och det är militära VM i militär femkamp. En verksamhet som går av stapeln direkt efter sommaren. 144 länder inbjudna, ungefär 300 deltagare räknar vi med på nya fantastiska eller på vår nya fantastiska hinderbana, på vår nybyggda skjutbana med nya monitorer med mera. Och då ska vi se vad som finns i den här då inför militära VM. Ja, naturligtvis så ska vi ha en fin slogan som ser ut på det viset. I paketen så finns också totalförsvarsdagen. Vi spänner bågen ännu mer inför 2020. Vi ska fortsätta det fina arbete som vi har med länets olika skolor och vi räknar med minst lika mycket besökare som förra året. Och som ett bevis på det så har ju tomten med sig en radio, batteridriven och vevdriven radio för att alltid vara förberedd och inte överraskad. Paket 3. Det som då har högst prioritet. Både i Försvarsmakten och även ifrån våra uppdragsgivare. Och det är våra skarpa insatser. Då ska vi se vad vi hittar här ifrån TIG. Här har vi malinsatsen. Alla ni som har varit där, är där och kommer att vara där. Det här är det som har högst prioritet
internationella insatser och skarpa insatser både då internationellt och nationellt. Mali, Afghanistan. Ofta så tappar man ju bort också vad som är skarpa insatser och här in räknas även våra insatser på högvakten, alltså vid de kungliga slotten i Stockholm och Drottningholm. Paket nummer 4, grundutbildningen. Det är ju egentligen ur grundutbildningen, eller rättare sagt kring grundutbildningen, som allting annat snurrar och svävar. Det är där vi värvar och rekryterar våra blivande GSSK, våra blivande specialistofficerare, våra blivande taktiska operativa officerare och våra blivande reservofficerare. Här i ska vi se vad tomten har med sig då kopplat mot grundutbildningen. Ja, här har vi då soldaten. Soldaten alltid i centrum. Vår befattningsutbildning i form av radarstationer, verkanssystem, markstrid och inte minst fordonsutbildningen, som är kanske den mest omfattande utbildning som vi bedriver inom luftvärnet. Nu börjar vi komma in mot slutet på vad vi kan finna i tomtens säck. Har vi någonting mer här i? Nej, det tror jag inte. Nej, men titta här. Vad är det då här som finns i det stora guldfärgade paketet? Ja, jag är nog ganska säker på vad det är för någonting. I det här paketet så ryms egentligen det som vi ska leverera. Och det som vi ska leverera redan 2020, 2021 och 2026 01. Här finns det som kallas för IOC och FOC för vårt nya luftvärn. Och ser man på paketen så ser vi direkt vad det är för någonting som ska levereras. Här har vi vårt Patriot-system, robotsystem 103. Under 2020 så ska vi skapa alla och de bästa tänkbara förutsättningarna för att uppnå IOC 2021 med robotsystem 103 Patriot. Utöver det så ska vi under 2020 också få till stånd IOC med robotsystem 98 och IFLV. Detta, luftvärnare, är det som är det absolut mest centrala under kommande år. Och 2020 kommer bli ett av de mest avgörande åren då vi egentligen påbörjar i praktiken resan mot det nya luftvärnet. Då så till alla luftvärnare, var ens ni är. Stockholm, Mali, Afghanistan, enskilda insatser och här i Halmstad. Då vill jag önska er en riktigt, riktigt god jul, ett gott nytt år och ett stort tack för det år som just nu har genomförts. Nu ska ni ta hand om er själva, era anhöriga, era nära och kära. Ladda batterierna och komma tillbaka efter nyåret och sätta igång med att bygga luftvärnet in emot framtiden. Tack så mycket!